Hallå! Gud, egentligen vill jag inte göra någon video för jag har bränt mig lite i solen idag. Det har varit superklar blå himmel och blåst som bara den. Och så håret är lite vindigt, vilt det med. Ja. Dagens inledning till Reb Advent. Kommer Peter. Välkommen. Ja, hej, hej, mina vänner säger jag inte, därför säger jag hej här hos den fina Rebecka. Ja. Farfest nummer fyra. Nummer fyra, oh, vad hon har koll, det hade inte jag. Det blir en kort video idag. Okej, hon vet precis hur det blir, okej. Okay. Kort video. Jag måste snabbt tänka mig ut, men egentligen vill jag säga någonting. Men nu vet jag inte mer vad jag vill säga eftersom det tar för lång tid antagligen. Inbjudningarna och Okej, hon tar det naturligtvis direkt så. Ja, det vill ju inte jag säga. Ja, alltså precis. det kanske är bra. Kanske jag måste direkt förklara med en gång så riktigt. Att vi hade ju sagt, jag har ju pratat här i, vad vet jag, kända 1000 videos om den 27 i 11. Och det blev inte så, av två orsaker. 27.11 är först den första advent. Advent, ankomst, typ. Och man ankommer ja den fjärde advent. Så, och det var by the way praktiskt för att den där härliga, om man så vill, det som vi gör festen, den där härliga människa, den hade redan inplanerat också någonting som han hade glömt. Och det fick vi besked om, men nu tar vi fjärde advent. Och 27, varför var den 27 i elfte, vad jag är den första advent? Den hemligheten vet bara hon och jag. Och detta kommer vi med sen den fjärde advent, vad det var för hemlighet, eller hur? Nu är det tillräckligt med hemligheter. Okej. Ja, det var i princip, alltså inbjudningar, ja. Du kanske säger det, vad hade vi mer tid nu? Och vi pratar ju om inbjudningar. Och lite väsen vill vi ju göra av inbjudningar, eftersom varje inbjudning som vi kommer hit, de har en speciell karaktär. Vi pratar om de där inbjudningar här i videon som ankomstgrej på något sätt. Hon är lite blyg fortfarande. Jag hoppas att det lägger sig. Ja, hon är egentligen inte så blyg. Men det är bara skönt att titta på henne också, det förstår jag. Men jag vill egentligen fråga henne någonting, hon vet inte mer vad hon ska säga. Men det var inte så mycket tid. Är det för kort tre? Nej, vi måste ju prata med en inbjudning. Alltså, vi kommer inte att prata med så mycket om politik eller nyheter eller någonting sånt. Det orkar jag i alla fall inte. Jag vet inte, Nej. orkar du? Nej. Nej, hon orkar inte heller med. Konstigt, eller hur? Alltså, nej, man orkar Nej. inte. Där pratar vi om festen, eller hur? Det är någonting. Och ni som tittar på videon nu, ni kan känna er inbjuden så eller så. Inte om vi håller era personliga inbjudningskort som postförsändelse in i kammaren. Detta ska ju vara lite en grej. Jag hoppas att alla post kommer fram, trots att jag vet också hur man gjorde i DDR och Stasi och posten och så. Men vi utgår ifrån i Sverige är det en fredfärdig och inte säkerhetstjänstorienterad post att posten kommer fram. Vi är ju i Sverige. Ja. Det var nästan lite för mycket politik där redan inne också. Ja. Men då, naja, okej. Jag skulle ha nästan sagt, vem skriver brev idag? Alla hackar ju sönder sitt liv med sms, korta sms. Om man skickar långa sms, det är ju skönt också att få dem. Det tycker jag i alla fall, ursäkta att jag säger Ja. sådana grejer med mobiltelefoner, mot mobiltelefoner. De har ju tänkt på vad man skriver också. Annars är det bara ett...
Vi kanskje har vi sagt til bakgrunnen noen ting? Vi vet ikke så riktig her. De kommer litt mer å hende med bakgrunnen antagelig også. Mm. Eller med dette er hun egentlig. Men her, dette må jeg en gang til se. Vildsvinet, det har vi redan i forvek. Her er også innbjudningskort her. Det er også redan i prinsipp der. Og dette er en lesergrej og det er levende musik. Om ni har frågor. Dette her inne, altså det er rap-advent, og Apple-enliga grejen, den är bara spontant gjort. Och här sitter i mitten en plan av själva marin, alltså själva där som festen går här i Herring. Mm, syns lite dåligt. Va? Men det utvecklar vi mer tror jag. Det måste vi, det är ju bara ett papper här. Eller? Mm. Ja. Ja. Vad vill jag egentligen säga? Med rap-advent. Så detta utvecklas, ja, på något sätt. Mm. Här, och vildsvinet, precis, vildsvinet, ja. Här är vildsvinet redan där. Jag vet inte, jag pratade tidigare i en video om detta. Jag är vildsvin-fantast, kan man säga. Och en av mina big dreams var ett vildsvin över elden och väva runt den. Och detta har vi gjort ihop här. Mm. Mm. Vi hade ett vildsvin, vi byggde ett ställe. Och gud, det här som i en film på något sätt. Va? Och det smakade, alltså kan man inte föreställa sig. Och där beslöt hon att vildsvin måste vara med på festen. Ja. Jättebra idé, tänkte jag. Helst så som vi gjorde det också. Kanske lite bättre. Men som en glödbädd. Och så på en stång. Glödbädd. Mm. Det var verkligen som en säng. Vi har till och med bilder från glödbädden för våran vildsvin. Mm. Okej, tillräckligt med vildsvin. Alltså här runt omkring är ju mycket vildsvinproblematik med alla möjliga saker. Ja. Alltså, och sen hon ska sitta på en älgpass snart. Wow. Ja, alltså älgar finns tillräckligt här, det kan jag intyga. Det är länge väl göra. På varje morgons trampar någon nästan på foten, någon älg. Ja, nästan varje morgon så springer det förbi älgar. Mm. Ja. Nu var det 2 dagar sedan som jag inte såg. Och sen är det en mindre, från och med när det är passet, på lördag. På lördag. Mm. Ja. Har någon nöjet att äta älgkött. Inte min superfavorit, men ändå fint tycker jag. Älgskav. Mm. Finns någonting sånt som man kallar på svenska så? Mm. Mm. Det är smakar vilt på något sätt. Ja. Mm. Oh gott, vad tror vi hamnar här idag? Mm. Mat. Mat. Mm. Okej, okay, då... 8 minuter. Mm. 8 minuter. Mm. 8 minuter. Mm. Yes! Ja. Vi är på god humör här. Vi see you later, alligator. Ciao!